Vi är välkomna till kvällens match här på Torslandavallen. Som sagt, 14 omgången i vänder. Och dags för Torslanda att ta revansch här nu. Till 3-1 förlusten då i våras. Vi ska alldeles strax titta på lagställningarna. Vi ska få dem här. Vi inleder med våra gäster. Och startar då med nummer 1, Rickard Jansson. Nummer 3, Adam Stefansson. Nummer 4, Jonathan Liker. Nummer 8, Felix Larsson Gigliden. Nummer 9, Gustav Ludvigsson. Nummer 10, Rasmus Tengfjord. Nummer 11 är Wilmer Melander. Nummer 16 är David Franklin. Nummer 20, Faramash. Och han heter Gorsesh. Nummer 88 kommer sedan Fredrik Alnäs. Och nummer 99, Semir Agansparhi. Ledare Chris Johansson. Nummer 8, Emilio Rossi. 9, Hardy Kalkali. Nummer 10, Andreas Järnarp. 18, Edvin Skoglund. Nummer 19, Anton Salihu. Nummer 22, Edvin Moensa. Nummer 50, Nima Kalivar. Nummer 65, Felix Fundell Ryberg. Delar staben för Tors. Thank you.
Även. Här såg vi såg. Yes, sir.
Det kan vara det målet de vinner serien på. Matchen är slut och vinnare alltså då Sävedalens IF. Torsdagen IK, Sävedalens IF 1-2. Tre poäng!